Turn left. Hallå mina vänner, välkomna tillbaka till Huggy Place Forza Horizon 4. Idag åker vi nedkabbat, det är vår i luften och vi är på väg till ett sånt här showcase. 200 meters. Turn right. Om ni undrar vad jag kör för bil idag så ska jag... Oh, jävlar, nu ska vi se. Ja, det var här vi skulle säga. Så kör jag en Morgan av 2018 års modell. Det är en liten snabb historia. Ganska häftig faktiskt. Jag är inte så där jättemycket för såna här bilar egentligen. Jag tycker den här var rätt fin. Och eftersom den var alldeles gratis så klart att då tackar man ju inte nej. Då ska vi se The Delta Wing Showcase. Är vi framme vid det här? Där ser man. Och jag ska väl naturligtvis visa er bilen också. Såklart. Så här ser den ut. Lite häftig. Eller ja, den är inte så jävla snygg framifrån. men den duger. Jag är inte så snygg jag heller, så att, ja, det blir la bra. Då ska vi se vad Delta Wing Showcase har att bjuda på. Och vi ska köra en Aston Martin i detta racet, verkar det som. Så det är en lånebil då, antar jag. Jävla, den var snygg. Och vi ska köra mot ett flygplan. Jaha. Ja, för mig har jag gjort det förr. Inte ett sånt häftigt flygplan dock, men ja, det här kan gå hur som helst. Delta Wing Showcase. Okej mina vänner, det är flygande start. Det är det ju i de här showcasen. Här kommer den. Och då ska vi ta över ratten här någonstans. Här blir det nog jag då, ja. Där tar vi över. Och så är det fullt spett. Och där kom flygplanet, det märktes. Det vibrerar i hela bordet här där datorn står på. Hör jag på så här. Då är det force feedback i allt möjligt. Och här kommer det en jävligt skarp vänster, ser jag. Den ska vi ta snyggt där, ja. Det var helt okej. Okay. Jag tänkte jag skulle försöka och inte krocka bilen för mycket nu. Det är inte min bil, det är en lånebil. Så visst skulle man ju kunna vara schysst mot. Och så upp här då. Man ska ju vara rädd om andras grejer, säger de. Men jag vill ju vinna det här, eller jag vill ju komma före honom. Jävlar! Ja, men den var bra. Den klarar sig bra. Även om jag nästan stod still. Och så är det superskarp höger här. Jag vet inte vad han har för bana i luften där, men han flyger omkring som en galning överallt. Och så fort han flyger i närheten av bilen här så vibrerar det som en jordbävning. Jag kan säga så här också att det kanske låter som att jag är ute och springer eller något, men det är faktiskt så att det är... Jag kämpar med min styrning här. Jag har så pass mycket motstånd i force feedbacken så att jag får slita hund för att hänga på. Men det är skönare känsla så också, tycker jag. Och nu börjar det regna också. Ja, det var så jävla typiskt. Där jag är i alla fall fortfarande okrockad. Och så ska vi se om vi kan stå på lite här nu då. Jag ser på GPSen i alla fall lite så här halvrakt ut. Men det känns ju som att man ska blåsa av vägen här. Kommer farande över. Så ja. Och så kommer det en skarp vänster här. Och så är det ett hopp där, ser ni va? Och så hoppar vi här då. Och hopp! Såja, snyggt hoppat. Nu gäller det att bromsa in här för det går det höger. Så, perfekt. Fasen, det här ser ju riktigt, riktigt lovande ut. Och så upp här då. Upp. Den gamla låten ner för backen ner gäller inte här. För här är det upp hela tiden. Och så ska vi se, här är det inte jätteskarp den höger. Förhoppningsvis kan vi hålla lite fart där. Så ja. Kommer det däremot en skarpare vänster här. Som vi skjuter rätt så snyggt ändå. Och så höger. Så ja. Och så kör vi på. Kommer det höger vänster igen här. Fan vad det svänger. Kan vi... Så. Och så ett hopp till här. Hopp. Där ja.
Jäklar vad fint. Åh, den flyger så gott. Och så gäller det att bromsa till det lite. Och så in här nu. Nu är det upplopp. Nu är det upploppet. Nej, jag är lassist. Jag har väl inte... Ja, jag är två. Han har redan vunnit. Ja. Det är inte mycket annat att göra än att se sig besegrad. Men jag tyckte jag kämpade väl. Så att... Va? Vann jag? Hur fan gick det till? Yes! Gött! Åh, en Vulcan. Det var inte ens en Aston Martin. Men gött! Jag vann. Ja. Den köper vi alla dagar i veckan. Så jäkla gött det var då. Det stod ju att jag var tvåa. Ja. Men visst fan är det ett Aston Martin-märke där. Ja, det är väl någon sån här... Jag kan ju inte sånt här. Jag är ju egentligen ingen sån bilnörd, men ja. Så ja, se det. Åh, får jag en sån här super... Eller hur funkar det? Super wheelspin. Det kan bli spännande. Det ska vi titta på nästa gång. Så mina vänner. Would you like to look at some race data, check your metrics? Or would you prefer to push straight into round 6? Ja. I thought so. Fick vi en massa nya tävlingar där också. Bra. Sådär ja. Den kan vi ta bort för den är vi klara med. Så till nästa vecka. Till nästa vecka. Ja, det kanske det blir. Men till nästa program. Så får vi se vad det blir. Jag kan tyvärr inte säga det. Jag kan bara säga en sak. Det var jävligt bra kört. Och jag och min Morgan här ska dra iväg på lite nya äventyr. Så vad som händer nästa film, det får vi se. Tack för att ni tittade. Subscriba, kommentera, gilla. Gör vad ni vill. Och Tony, jag håller på och letar efter en Crown Victoria. Men jag har inte hittat någon än. Men jag vet att den finns. Så att jag ska nog fan hitta den. Och då ska jag köra ett race bara för dig. Okej. Tills nästa gång. Ha det gött mina vänner. Och gör som jag. Kör försiktigt.